namn är Elin Levenhaupt och här står jag vid våran familjeodling. Familjeodlingen startade vi förra året och det är 5 familjer som har gått ihop för att odla för självhushållning på en stor yta. Och det är den ni ser här bakom mig. Och just i detta fall så är familjeodlingen tillsammans med mina syskon och deras respektive med barn och min mamma och pappa. Så vi är 5 familjer som ska odla mat här på denna stora ytan. Och idag när vi är här så ska vi installera en droppbevattning och sätta upp kolnät. Och detta gör vi i samarbete med Jordnära. Så ni ska få se när vi sätter droppbevattning på en stor del av bäddarna för att underlätta vattningen här vid våran stora odling. För att du ska förstå hur vi kopplar ihop droppbevattning tänkte jag göra en liten överblick av hur vi har tänkt att göra. Den första bilden här är en bild över en del av familjeodlingen och då ser man bädd 2-14. Så det allra första vi gör är att lägga 2 droppbevattningsslangar på bädd 2. Och efter att vi hade gjort det så satte vi 2 stopp längst ner. Sen i andra änden så kopplar vi på två L-kopplingar. För att sen klippa till en liten bit utav matarledningen så vi kunde koppla på L-ledningarna och sen sätta på en T-koppling. Och på T-kopplingen sätter vi sen på en liten matarledning och på matarledningen sätter vi sen på en stoppkoppling och en till matarledning. Och det är det här vi sen gör på alla bäddar ända upp till bädd 9. För att sen i slutet dra ut matarledningen. Och matarledningen där får gå ända upp till bädd 14 där vi kopplar på en stoppkoppling. Och en koppling för att kunna sätta på en vattenslang. Så det är det här ni ska få följa med på nu och se hur vi gör. Nu måste jag ju presentera för er. Det här är mina systrar Sofie och Linda. Och nu ska vi öppna upp och se vad det är för delar vi har fått från Jordnära som är till droppbevattningen. Så nu kollar vi upp vad det är vi har att jobba med. Kolla! En slang! Ja. Det är ju matarslangen, va? Det är droppslang. Det är droppslang. Här ser vi. Ja, titta! Här är hålet. Ja. Jättebra. Oj! Wow! Det här är ju de där vi styr då. Där är timern. Här ja! Och detta var? Det är matarledningen. Ja. Vad bra! Det första vi gör nu är att vi tar ut droppbevattningsslangen och börjar försöka måtta ut den och sätta fast den så vi vet hur långa längder vi ska ha på varje bädd. För det ska gå 2 droppbevattningsslangar jämte varandra i varje bädd för att vattna på våra plantor som vi har. Och just den här bädden vi står vid här ska det planteras ut gurka och squash sen efteråt. För i de andra bäddarna är redan kålen och löken och sånt på plats. Men det här är alltså bädd nummer 2 enligt våran karta som vi har utmarkerat. Då har vi testat oss fram hur vi ska göra med droppbevattningen. Det första vi gör är att lägga ut droppbevattningsslangarna. För vi har 2 i varje bädd. Så Sofie och Linda är på väg och ska rulla ut den där ihop bara för att den inte ska vika sig någonstans. Och då ska det se ut så här. Så vi börjar med båda de slangarna. Och så förankrar vi dem så att de inte sticker iväg. Och sen så sätter vi på stopp nere vid. Och här uppe vid så sätter vi på L-kopplingar och T-kopplingar och sånt. Så jag ska visa er exakt hur vi gör hela momentet med just droppbevattningsslangen på bädden. Så det får ni hänga med på nu. Så här nere nu i änden på en av bäddarna där 2 droppbevattningsslangar slutar har vi 2 stopp. Så ser det ut så här. Och då tar Linda den och trär på först på slangen. Viker den. Jag kollar ju också vad vi har. Ja, vad vi har, dropphålet har vi tittar vi efter.
Och så viker vi den. Och trär i. Och upp. Och så ser det ut så. Så det är stoppen på ändarna på droppbevattningen. Och nu fäster Linda fast den här så de inte sticker iväg. Och så sätter vi med, vad heter det, med spjuten fast dem vid plantorna. Så droppbevattningen verkligen ligger in till våra kolplantor och sånt som vi har här. Så ett sånt här spjut har Linda och så förankrar hon droppbevattningsslangen jämte plantorna. Här uppe i änden nu så ska vi klippa av slangen och då vänder vi och kollar var vi har dropphålen på varje ände så att vi får en så vi klipper mitt emellan två stycken. Och i detta fallet nu blir det ju här då. Så bara med en vanlig vass sax så går det jättebra att klippa av slangen så. Denna änden värmer vi nu och så sätter vi på en elkoppling i den kanten. Så Sofie kommer hålla den i väldigt varmt vatten här en stund så att slangen blir mjuk och blir lätt att trä på den här elkopplingen som vi har med. Då nu har Sofie fått på elkopplingen där och då matar vi ut nästa droppbevattningsslang så att de blir lika långa. Och vi kan koppla på en till elkoppling här och sen koppla på T-kopplingar och stoppkopplingen. Då är de två droppbevattningsslangarna ute här och vi har satt på de båda elkopplingarna här. Och nu vill jag göra biten med matarslangen. Den har alltså ingen droppbevattning på sig. Så då ska vi ha en stump här som vi delar på mitten för att kunna koppla på en T-koppling och sen på den ansluta stoppkranen så vi kan stänga av bevattningen till denna bädden. Så nu ska Linda klippa dit ut en bit som passar bra emellan de två elkopplingarna här. Som hon sen viker på mitten. För att få måttet där vi vill ha till kopplingen. Så nu doppar hon ändarna i varmt vatten igen så vi kan trä på den här T-kopplingen. Tycker jag. Här vid T-kopplingen nu så vill vi ha ett stopp efter för att vi stänger av vattnet till just den här bädden. Det kan vara att vi har skördat den eller bara inte behöver vattna på den. Så då har vi klippt till en bit av matarledningen som Linda håller på att värma så den kommer här nu. Så då sätter hon på den. Den är ungefär lite mer än en decimeter. Tar vi den biten. Och så får hon på den på T-kopplingen där. Och sen värmer vi den stumpen för att få sätta på den här stoppkranen. Sådär. Snyggt ja. Nu har vi gjort några bäddar och tycker vi att det går. Jag ska säga att jag var lite nervös innan för jag tänkte att det skulle vara svårt att göra det här. Men redan efter första bädden så tycker jag att vi fick vad heter det, koll på hur man gör och nu bara flyter det på. Ja. Det går ju jättesmidigt. Så vi har ju hunnit med 1, 2, 3, 4 och en halv bädd. Ja. Så vi fortsätter. Vi kör på. Ja. Det går fort. Vi ska prova att koppla på bevattningstimen. Vi tänker att vi har fast den först så vi vet hur mycket matarledning vi har och röra oss med till droppbevattningen. Så nu ska vi testa här om den passar här på den kranen vi har här. Eller om vi behöver köpa till det eller. Jag har ju satt dit den bara på ren den på chansning. Ja, den kan vi hålla. Detta gick smutt. Ja. Kan du hålla den? Dem. Frågan är om inte det passar direkt på. Ska se. Åh, titta! Ja, gud vad skönt. Då kan vi verkligen få igång det idag. Det är satsen gjutet. Vi behöver inga delar till. Eller, ja. Ja, vi ska koppla på där, men det har vi ju till. Ska vi se här hur det ser ut. Eller blir den upp och ner nu kanske? Titta! Ja, men det är ju suveränt.
Bra. Så från bevattningstimern där borta kommer vi köra vanlig vattenslang fram till första bädden här. Och nu håller Sofie på och vi ska dra ut och koppla på all matarledning. Den ser ut så här då, utan droppbevattning på. Så det blir vårt jobb nu då, Sofie, att dra hela vägen upp matarledning till bäddarna. Vad har du gjort, Linda, här? Jag har ju sett till så att vi kan koppla på vattnet där borta ifrån där det kommer från brunnen. Och det är för vi kör ju bilar och gräsklippar och sånt här och vill ju kunna lätt koppla av då. Då är det bara att ta-da! Och sen skulle vi rent hypotetiskt här då kunna koppla på och sätta på spridare och använda bevattningsdatorn till det också. Perfekt. Då håller jag på och värmer matarledningen och kopplar på den på alla T-kopplingar neråt. Så ni ser, Sofie har kommit flera bäddar och har faktiskt bara två kvar. Och det här går ju väldigt smidigt. Det enda vi kan se är att sen när slangen har lagt sig så kanske vi kommer koppla om på T-kopplingar för att det blir mer rakt och så. För nu syns det ju nog att det ligger slarvigt och så, men det kommer vi alltså justera efterhand sen. Ja, men klippa av och trä på de här T-kopplingarna igen sen. Så att det hamnar den blåa linjen där som man ser på slangen. Ja, att de är inte är för långa emellan så de ligger så här. Vi vet. Så det. Ja. Nu blir det spännande för nu ska vi ner och testa. Nu sitter allting ihop som vi har tänkt oss och nu sätter vi på vattnet och ser Vad som händer! Kolla vad det droppar på! Oj. Men gud! Kommer det här med eller? Eller är det bara första? Det var en vis. Tänk vad vi måste spola ut i alla... Luften är det komma här nu. Jag känner ju! Gör du? Kommer du? Bubblar ju. Är det på gång här någonstans? Va? Ja! Ja, här med! Du kommer här med! Yay! Jag respekterar om det kommer. Nu, titta! Timen till droppbevattningen är mycket lättare för att stå sig på än vad jag trodde först. Den var väldigt enkel. Så här nu, det första man ser är ju vad tiden är och vilken dag det är. Och vi vill ju att det ska vattna på kvällen och morgonen här på odlingen på olika bäddar. Så vi har ställt in på att det ska starta varje dag i veckan klockan 8. Och att det sen ska stängas av vid 8:30. Och så är det samma sak, då har vi ställt in det på ett till program att den startar på 8 på morgonen varje dag. Och så stänger den av 8:30 på morgonen varje dag. Och det finns 8 olika program man kan ställa in. Så vi hade kunnat ställa in att den vattnar lite på dagen och lite mitt i natten och så. Men vi känner att det inte behövs just nu, men vem vet. Om vi vill vattna i små omgångar sen. Och nu, sen när man är här så är det väldigt lätt att vattna under tiden man är här. Vi kommer ju vilja ha att den står på auto när man inte är här. Men sen är det bara att slå på on så att det vattnar under tiden man är här och håller på att rensa ogräs eller så, något nytt. Verkligen smidig timer. Och vi är här och tittar till den varje dag. För säkerhets skull och så vill vi ju justera så att det vattnar på olika bäddar med. På familjeodlingen och idag ska jag sätta upp kolnät. Efter att vi hade gjort färdigt och kopplat ihop droppbevattningen så började jag och syrran experimentera om hur vi skulle sätta upp kolnätet över alla bäddar. Så vi byggde ihop och testade oss fram till det här att
Vi behövde 5 stycken stommar, säger vi då, som ramar som kommer att hålla upp kolnätet. Så kommer vi sätta 2 kolnät på varje bädd. Så nu ser det ut så här, och jag har kämpat på och byggt igår hela dagen på det här. Så att jag har någonting som kommer hålla upp kolen. Det är inte så snyggt kanske, men det kommer fylla sin funktion. För vi känner att det är bråttom att få upp nätet, för att kolfjärilarna är på gång. Och vi vill inte ha kolarver inne hos kolen efter att nätet har kommit upp. Så nu måste det verkligen på att skydda all våran kol från angrepp. Just från larver som äter upp kolen. Så jag har byggt stommarna och tänker att nu ska jag sätta över näten och täcka runt om så att det inte kommer in några fjärilar. Så här ser kolnäten ut, och de är 3,66 meter breda och 10 meter långa. Och tanken var först att vi skulle använda 1 nät och sen skulle vi klippa dit nästa bit. Men nu känner vi att vi använder 2 nät på varje bädd och möts upp på mitten pinnen för att hålla dem hela och intakt. Men det går att klippa i dem för att just få den biten man själv vill ha just på det området där man odlar kol. Så nu ska jag börja sätta ut de här näten och hoppas på att det inte blåser så mycket så att jag klarar av att göra det här själv. Så sätta upp dem och fästa dem på bågarna som vi har byggt. Så nu har jag testat på en bädd och sätta ihop 2 nät, och det ser ju jättebra ut. Gud, jag blir så glad när det liksom blir så mycket bättre än man har tänkt sig i huvudet. Så nu ska jag visa här på den här broccolibädden hur jag gör när jag sätter upp dem. Och någonting jag kan berätta är att ni ser det i olika höjder på bågarna beroende på bädd, och det beror på lite vad det är i bädden för att du skulle spara på virke. Och broccoliplantorna blir inte så höga som till exempel grönkålen där eller brysselkålen här då. Så då blev det högre bäddar. Det är samma sak, det här inte behövt vara så högt på vitkålen där borta. Men det blev att broccolin är låg, om ni undrar varför det kommer vara olika höjder på bäddarna. Så har vi i alla fall tagit till höjd just på brysselkålen och grönkålen. För att vi vet att de sticker iväg i höjden när de frodas och mår bra. Men i alla fall, nu ska vi sätta på 2 nät här då på broccolibädden. Så då ska jag visa hur jag gör. Jag viker ut nätet så här i början och ser till så att det blir liksom verkligen mitt på, så att det täcker på båda kanter. Det här är ju så låga stolpar så det blev det lätt. Men på den förra fick jag verkligen tänka till, för då hann jag fästa nätet och märka att jag hade för kort på ena sidan så att det kunde bli öppet rätt in för fjärilarna och komma in, och vi inte kunde sätta emot någonting som höll nätet nere. Så mitt på. Och så lägger jag över en liten bit här, så att jag har något att fästa i. Kolla så att det är mitten. Se vad hammaren blev av, den är här. När jag fäster här nu så har jag små spikar, och jag sätter bara 3 stycken här uppe på. Det verkar som det räcker. Som jag fäster fast dem med, så att de kommer hållas klar. Jag tror det går lika bra med en häftpistol också. Det hade ju varit jättesmidigt. Men då hade jag inte tillgång till en sån. Då fortsätter jag att vika ner nätet mot den andra bågen för att fästa den där. Och inte trampa på några kolplantor. Här
Här på mitten spänner jag upp nu. Drar i nätet och fäster det. Så att det inte hänger, utan jag vill att det ska se sträckt ut. Sätter jag neråt. Så, nu tar jag det andra nätet från andra hållet. Och så fäster jag över en liten bit så de möts här på mitten. Så vi ser så det blir mitt på. Och så fortsätter jag veckla ut det till resten. Men gud, det här går ju som en dans. Det är jättesmidigt. Så jag tänker jag ska få upp nätet på resten av bågarna. Och sen ska jag åka och hämta ett jättelass med svallabitar, som vi säger här i Småland. Och det är kanterna på när man har gjort brädor utav stockar. Så det är det som ligger här. Och redan håller, som vi har haft som test. Så jag ska hämta ett jättelass med det. För det går ju åt 4 på varje sida minst i alla fall. För bäddarna blir längre uppåt. Det här är den kortaste kolbädden. Så det blir att hämta jättemånga sådana svallabitar som jag kan bära ut och täcka för. Så det gör vi sen efter när alla nät är uppe och på. Så ska jag visa hur jag lägger in till dem och verkligen sluter tätt. Så att vi inte får in några kårfjärilar. Alltså titta, nu ska jag bara hämta alla de här svallabitarna då och lägga till runt om. Men ser det inte härligt ut? Tänk att det är en massa kol under här som ska skyddas och få växa och frodas. Nej, jag måste komma iväg med det och fixa. Nej, jag blir så glad, det ser så himla bra ut. Va? Kul! Så, då har jag med mig ett riktigt lass med svallabitar som vi säger. Och nu ska jag börja täcka in till här på kanterna. Så tätt det bara går. Kolfjärilsfjärilar är makalösa att det tas in alltså. Så nu kommer jag verkligen lägga in till så tätt jag kan. Och se över överallt så att det inte blir någonstans där de kan krypa in under. Så jag börjar på här och täcker. Alltså täcker riktigt ordentligt. Sidan här så kommer vi lägga på stenar så att det slutar täckt, och på långsidan med där det känns som det blir glipe så att de kan komma in. Så nu är droppbevattningen och kolnätet på plats och du har fått följa med och se hur vi fixade det här på familjeodlingen.
Just nu sitter jag i våran bädd med grönkål och droppbevattningen går för fullt runt om och nätet gör sitt jobb här runt om mig. Så nej, men vi är hittills jättenöjda med droppbevattningen och kolnätet. Det underlättar så mycket jobb för oss här på familjeodlingen och det var ju precis det vi är ute efter. När vi odlar så mycket och vill göra det så lätt som möjligt att odla här på den här stora ytan. Och är det någonting du undrar över med droppbevattningen och kolnätet så ställ frågan i kommentarsfältet här på YouTube-klippet. Och så vill jag ge ett tips och det är att följa Jordnära på YouTube och Instagram där de verkligen ger odlingstips och hur man tar hand om skörden och framförallt visar hur deras produkter fungerar som de säljer. Nej, men det har varit så roligt att visa för er hur vi installerade droppbevattningen och satte upp kolnätet. Och det var allt för den här gången, så vi syns snart igen. Så får ni ha det så bra. Hej då!